Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it. Den 15 december åkte vi till Kamuli-distriktet som ligger i Uganda. I Kamuli åkte vi till en skola för ungefär 300 barn. Där påbörjar vi en byggelse av ett system som kan samla regnvatten, tusentals liter. Med detta vattnet kan man laga mat till barnen, tvätta kläder, filtrera så att man sen kan dricka det. Och vattnet gör det dessutom möjligt att ha kyckling och boskap där. Vi organiserade också en julfest för vad vi trodde skulle bli 500 barn. Men det kom över 1000 barn plus deras föräldrar. Så ungefär 1500-1700 människor. Vi åt god mat, tårta, dansa. Och senare på kvällen tittade vi också på en film med hjälp av en projektor som vi tog med oss. På skolan anordnade vi seminarier för ungefär 150 ungdomar. Vi pratade om jämställdhet mellan man och kvinna, HIV/AIDS, hur man renar vatten genom UV-strålning, miljöfrågor och hur vi kan respektera varandra över kulturgränser. Vi tog också med oss julklappar till barnen och köpte skolmaterial för barnen i skolan.